Nej, men nej, jag ska bara sitta in mig lite då. Ja, Vi ser ju ett fruktansvärt anfallskrig från Ryssland mot Ukraina idag. TV-bilder av människor som flyr och, och dödas men också civila bostadshus som, som bombas av den ryska militären. Och då är det viktigt att Sverige ställer upp och hjälper till och det gör vi på flera sätt. Första, vi riktar tuffa sanktioner mot Ryssland så att det får ekonomiska konsekvenser när man beter sig så här mot ett demokratiskt land. Det andra är att vi går in med stöd till Ukraina, både bistånd, stora lån för att de ekonomiskt ska klara det här, men också faktiskt vapenleveranser så att de ska klara av att också föra sitt krig mot Ryssland. Och det tredje är att vi gör insatser för att stärka Sverige, för Sverige påverkas också av ett krig i Europa. Sverige har ju ganska liten handel med Ryssland direkt. Det är liten export, det är liten import från Ryssland, vi är inte alls lika gasberoende som många andra länder i Europa är. Men, när priserna ökar på drivmedel, på gas, på livsmedel så påverkas också Sverige. Ändå antal svenska företag finns aktiva i Ryssland men många av dem stänger nu ner sin verksamhet i Ryssland. Och det är ju en del av strategin att faktiskt isolera Ryssland, att det ska sanktioner mot Ryssland så att det här kriget mot Ukraina faktiskt kostar på och vi ser effekter av det nu i rysk ekonomi att det börjar bita de här sanktionerna mot Ryssland och det är viktigt. Ja, EU har enats om fyra sanktionspaket mot Ryssland på en veckas tid, det är helt unikt. Stor enighet därför att Rysslands agerande måste få konsekvenser. Så jag tycker det är helt rätt att man riktar in sig på inte minst de rika oligarker i Ryssland som har stöttat upp i regimen och som har gjort den här invasionen också möjlig. Men också att vi går hårt på ryska centralbanken, på de banker som har väldigt mycket pengar runt om i världen, att de faktiskt får betala ett pris ekonomiskt för sitt agerande. Och vi ser redan nu att det börjar ge effekt i den ryska ekonomin, att de här sanktionerna biter. Det måste leda till konsekvenser när man invaderar ett demokratiskt land som Ukraina i vårt Europa.